Hej! Detta är ett videolaryngoskop. Det är som en tunn slang med en lampa och en kamera på längst fram. Och det man ser på kameran här visas i skärmen här bredvid. Så nu kan jag så titta i min hals hur det ser ut när jag pratar. Jag har föreslått att ni kikar på skärmen här. Så ska vi titta. Vi börjar med att gå in i näsan. Här är alltid mycket hår. Så där. Och nu är vi inne. Nu följer vi näsgolvet. Här har jag alltså min nedernäsmussla och här är nässkiljeväggen. Vi går bak i näsan och kommer bak på gommens baksida. Som ser ut så här. Den rör sig ju när jag pratar. Jag kan säga hallå, hallå, hallå. Hallå, hallå, hallå. För gommen ska ibland ju stänga mot näsan och ibland ska den vara öppen. För vissa vokaler ska vara i näsan och vissa ska inte vara det. För då låter det väldigt konstigt. Men vi går vidare ner en våning till, ner i halsen. Titta här nu. Och då kommer ni i svalget. Och då ser stämbanden ut. Det här är stämbanden. I de två. Och mellan stämbanden. Så börjar luftstrupen. Men jag som pratar så ser det ut så här. Idag är det tisdag. Man minns många människor man mött. Det känns konstigt att prata med en slang i halsen. Och hur ser det då ut när jag tar olika vokaler? E, I, Y, Ä, Ö, A, O, U, Å. Vokalen bestäms ju av formen på svalget och formen på munnen. Och vad händer då om jag ändrar tonhöjd? Om jag tar en låg ton, hi, så är stämbanden korta och avslappnade. Om jag tar en hög ton, så spänns stämbanden och tonen höjs. Titta nu om jag går upp i en skala. En helt ny värld ifrån ett annat perspektiv. Men här syns allting klart, så underbart att vara här i en helt ny värld. Med dig. Frågor på det? Nej, då går vi upp igen. Samma väg som vi kom in, upp via näsan. Och vi kommer ut. Hej!